De italienska alperna, det, det är tomt och det är nedstängt. Där är det tomt, ja, men ja. det är ett lite annat läge i, I Sverige. Ja, vi, vi kan ju titta på hur det ser ut i år i de här dagarna nu när det är sportlov. Det är en, det är en annan bild. Långa köer. Ja, det är det. Och vi säger god morgon till vår socialminister Lena Hallengren. God morgon. God morgon. Ja, du ser ju också nu skillnaden mellan Italien och, och Sverige. Hur, vad, hur går dina tankar då? Ja, men jag ser ju också... Eh, vi har tittat på bilder som handlar om vaccinationer. till exempel. Det rullar ju på. Det är ju naturligtvis så som alla länder nu ser vägen ut ur den här pandemin. Att fortsätta hålla i restriktioner, åtgärder, även om vi också det inslaget. Här. Det är klart att folk börjar bli trötta och det är något vi kämpar med i, i alla länder. Eh, de har dragit sina slutsatser. Så här långt har vi inte dragit slutsatsen att vi behöver stänga för utomhusidrottande eller för, för att människor ska åka, i det här fallet, skidor. Utan det är klart att det är viktigt att man håller att man håller alla de avstånd som, som, som är organiserade. jag mm. har ju sagt det ganska många gånger, att oavsett vart man är måste man tänka på hur reser man om man förflyttas oavsett om det är lång eller kort bit. Mm. Hur, vilka människor umgås man med? Man ska inte upprätta nya sociala kontakter. Man ska inte sticka iväg med kompisgänget eller tre familjer. Om man däremot åker iväg och sitter i en, i en stuga och man åker skidor så, mm. så har det inte bedömts som, som, som en stor risk för smittspridning. Ja. Du, du hade ju en, en uppmärksam presskonferens igår. Vi pratade om den tidigare med Anders Pihlblad här på morgonen. Och vi, vi, vi var lite frågande. Alltså, vad var det som var nytt i det du sa igår? Och varför hade inte du kunnat aktivera det här mycket tidigare eftersom pandemilagen trädde i kraft 10 januari redan? Ja, men pandemilagen trädde i kraft den 10 januari, det är ju mm. alldeles korrekt. Men pandemilagen är ju en ramlag, det vill säga när lagen beslutas så betyder det inte att det är många saker som börjar gälla, utan då får vi ingen möjlighet att knyta till olika mm. bestämmelser och förordningar. Och det har vi gjort successivt. Så vad vi berättar om det är att vi har ytterligare bestämmelser enligt den här pandemilagen som vi arbeta fram och som vi kommer att kunna använda. När det gäller nedstängningar så har vi möjlighet att stänga ner varuhus och gallerier men vi vill ha större möjligheter på det området. Mm. Och när det gäller att kunna begränsa verksamheter så, så behöver vi också kunna göra det, inte bara den kommande veckan utan det behöver vi förmodligen göra för ganska lång tid framöver. Så men... Det var det som var beskeden igår, inte många nya besked utan hur kommer vi att kunna använda pandemilagen ytterligare de kommande veckorna? Och varför kommer det just nu? Ja, det är ju en ständig fråga det senaste året. Det är ju hela tiden, precis som nämndes också inslaget här, det är ju hela tiden arbetar vi ju med att förbättra verktygen, se till att vi får ännu bättre åtgärder och successivt är det ju så att, jag menar, första vågen så fanns det en, en sån enorm underliggande oro. Jag får nästan ont i magen, eller jag får det, jag ser mm. de här bilderna från Italien. Det var ju de första som kablades ut. Att det då var ett enormt fokus på hälso och sjukvården, på, på den situationen som blev är ju liksom, det räcker inte till orden, det var ju fruktansvärt. Och människor reagerade omedelbart, det krävdes inte så väldigt mycket för att man skulle stanna hemma, jobba hemifrån, var sjukskriven vid minsta symptom, det var tomt på gator och torg. Men i andra vågen behövde vi göra mer och vi ser ju framför oss att en tredje våg. Om det kommer en sån, och det ska absolut inte uteslutas, vi kan ju bara titta runt i vår omvärld så vet vi liksom hur bedrägligt det här viruset beter sig. Vi kanske är i en tredje våg redan. Det vet ja, jag inte. Nej, det, det är klart nej. att jag inte med säkerhet vet. Men vi är ju inte ur den andra vågen så kan vi i alla fall enas mm. om. Och, och då behöver vi sannolikt ännu mer restriktioner. Vi har ju liksom egentligen aldrig riktigt tagit bort utan vi lägger ju hela tiden till. Ja, och det där arbetar vi ständigt med. Men måste, känner du att ni är i fas hela tiden? Eller är känslan att man är ett steg efter? För så kan man ju tycka när man hör på de här presskonferenserna. Varför gjorde ni inte det här igår till exempel? Varför tillsattes inte det här för en vecka sedan när man har ja. ändå befarat att den här vågen kommer? Ja, man kan ju alltid säga det. Faktiskt Oavsett när, när vi gör någonting kan man ju säga att man skulle gjort det tidigare. Vi gör det hela tiden och gör bedömningen att det här behöver vi, det här behöver vi arbeta fram. Och det är ju så att när man ska begränsa människors rörlighet, verksamheter, näringsfriheten. Ja, men det gör man inte liksom över en dag, utan det är klart att det är processer som tar lite tid. Men, men vi arbetar på med det och har ju hela tiden lagt till nya restriktioner rekommendationer. Vi skaffar oss nya lagrum för att också ha möjlighet att agera på det sätt som vi bedömer att vi behöver göra. Men ni har inte hela tiden lagt till stödpaket för de näringar som drabbas? Det efterfrågas ja, det är... ju ständigt. Ja. Det, det finns ju stödpaket som är omfattande. Jag, jag tycker ändå det förtjänas att säga. För det låter lite grann som att när vi fattar ett nytt beslut så ska det komma ett nytt stöd. Men, men vi har ju försökt... Under Många hela... tycker att det vore välkommet. Ja, mm. jag inser det. Men det är också så att de stödpaket som finns är ju inte gjorda specifikt för en näring och utifrån en specifik åtgärd. Utan de är ju breda för att man ska kunna använda dem oavsett vilken bransch eller näring. Upptäcker man sen att det här träffas ju inte alls så behöver man göra specifika delar. Inte minst hela kultursektorn som har fått specifika stöd. Mm. Och, och som men, naturligtvis också de tycker att det borde finnas mer än så. Men det här man... är ju någonting också som länder brottas med. Hur ska man ersätta? Mm. Vem ska man ersätta? För i så är det också viktigt att de stöd vi delar ut att de faktiskt går till det som är avsett. Det, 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 är, en, det är en balans, men, men det är ingen brist på på åtgärder, på stöd, på pengar. Men, men jag inser och det gör ju mm. hela regeringen att, att också få dem utbetalda. Att de här kontrollerna ska fungera, att det ska gå smidigt det är en utmaning. Ja, och ju mer man stänger ner desto fler är det ju som kan komma i behov av pengarna. Och det är väl där man efterfrågar ännu mer stöd och så att det räcker till alla. Mm. Men det finns liksom inga tak i stödet som säger att nu, nu får inte fler stöd för nu är pengarna slut. Men det är klart att det är en utmaning när väldigt många söker stöd. Har man inte kompletta uppgifter eller överhuvudtaget trots mm. att man anställer hundratals nya tjänstemän och så, så är det svårt att få det att gå tillräckligt fort. Jag inser det. Ur ett amatörperspektiv tycker man... Och det är ju fantastiskt att det finns ett vaccin på, på så kort tid. Men jädra vad det går segt, tycker man också. Och det, ja. och det fuskas och, det, och, det, och så blir det inte leveranser och så, och så där. Vad tycker du? Jag håller med om det första. Jag tycker Det är fantastiskt. Jag tror Vi måste uppehålla oss lite mer kring det. Det har gått ett år, det är ju de bilder vi börjar se nu och de minnen man börjar få, ett mm. år sen pandemin liksom träffade och, och ett år senare har vi inte bara någonting på gång, vi är igång. att vackna. Det är faktiskt helt otroligt. Men del två, men, där då, att det går ja, men, segt? Och... Ja, ja. Fast jag vet inte om jag riktigt håller med om det. Jag förstår, jag borde säga så här. Ja, men det går jättesegt och det fuskas jättemycket. Men jag tycker man måste ha lite perspektiv. Vi är inne på sjunde veckan, åttonde, att vaccinera i hela EU, i Sverige, i hela Sverige. Vi har snart vaccinerat alla på våra särskilda boenden den majoriteten, alla har fått en första dos många har fått en andra dos, man är igång med hemtjänst, det är personalen i äldreomsorgen det är personal i sjukvården Västmanland eh, tror jag det var som var ute i förgård, så att nu går de in i fas två men man kan ju inte vaccinera med ett vaccin som inte finns, jag har sagt det många gånger och jag, det, det mm. går ju verkligen inte, så det är klart att också läkemedelsföretagen arbetar ju på de står ju inte och seger, de inser att det här är ju deras chans nu att visa framfötterna att få sälja sitt vaccin, att vara det företaget som kommer först och som står för ordet och som mm. håller sina avtal. Så att det, är ju liksom, det är inte så att de segrar, men det är klart att vi skulle vilja ha mycket leveranser, mer regelbundenhet. Men då skulle vi också säga, hörni, vi väntar ett halvår eller ett antal, så får ni bygga lager och sen kan ni liksom portionera ut. Det vill vi ju inte. Skulle vi veta att det låg på ett lager någonstans, så skulle jag på ett lager Skicka nu det till oss. Men problemet är ju att det inte ens kommer hit. Vi har ju fått rapporter om leveranser som har blivit inställda eller försenade, åtminstone upp till två veckor, till Sverige. Så att Det finns ju ett vaccin. Många väntar på det här vaccinet och känner att man har stått ut i ett helt år. nu. Och så blir det ändå fördröjningar. Finns det ingen självkritik där? eller hur tänker ni kring det? Självkritik. Jag vet inte för vem den självkritiken i det här fallet skulle finnas. därför att Det är ju ett vaccin som produceras. Att det kan produceras ännu mer är också därför att EU-länderna gemensamt har gått samman. Sverige har varit otroligt drivande här och har ju vår vaccinsamordning i den här styrgruppen och mer med och förhandlar. Och anledningen till att man kan bygga nya produktionsanläggningar är också att EU har avsatt gemensamma medel, inte bara för att vi ska köpa något färdigt, utan för att betala delvis för forskningen, för att se till att det också byggs anläggningar. De har ju satt igång innan vaccinen ens är godkända. Så det är ju nya produktionsanläggningar som gör att de nu kan öka sina leveranser. När de har behövt att hålla inne vaccinet, som jag förstår det, så är det för att man behöver göra förändringar i, i själva produktionen så att man kan öka den kapaciteten. Mm. Så att, det är klart att vi vill att det ska komma mer, Det det är klart mm. att det ska komma fortare. men jag, jag tror vi måste ha lite perspektiv. Vår ambition det är ju att första halvåret vaccinera den vuxna befolkningen och de under 18 år med underliggande sjukdomar. Vi bedömer att det är möjligt att göra det, det, är fram, det till halvårsskiftet. fram till halvårsskiftet. Mm. Sverige, Danmark, det är kanske är något mer land som, som har den ambitionen. Det är klart att det bygger på att vi får vaccinet. Men det har hela tiden varit mm. vetskap om att det första kvartalet så är det mindre leveranser som ökar. Och det andra kvartalet, april, maj, juni, då kommer det som mest vaccin. För då har vi förmodligen flest vaccin godkänd om man har fått upp volymerna. Mm. Det har varit liksom premisserna hela tiden. Så att, åh, vi får hjälpas åt att hålla modet uppe lite mm. grann tror jag. Sen är det för jäkligt tycker jag att man fuskar och går före i här kön. Jag tycker det är, Ja, jag vet inte. Det finns en, en plats för någon någonstans, brukar man säga, för de som fuskar. Det kanske är sämsta eh, första meningen på ett Jag har fått en spruta. Jag har gått förbi kväll. Då är man död. Ja, det ska man nog inte... Ja, jag hoppas inte att man känner så om man går förbi kväll. Jo, så för det... såklart. Mm. Så är det ju nu. Du är du skriver för mutationerna? Det är ju mardrömmen för... Ja, jag är... Jag är skräg för de mutationer som, som, där man tror att det liksom påverkar själva vaccinets mm. motståndskraft till exempel. Jag är skräg för mycket mutationer i kombination med att vi liksom inte orkar hålla avstånd mm. och så vidare. För de där båda tillsammans är det som triggar igång smittspridningen mm. och kanske en tredje våg. Det kanske var det med poängen med presskonferensen också. Påminna oss om på oss. det. oss. Ja. Det, det är en ständig utmaning att stå och tjata. Det är kanske Nej. inte är den roligaste men det är tyvärr en ganska viktig del. Så är det. Då har tack. vi igen. <laughs> ja, det, tack, tack för, för det. att du kom hit den här Länsen morgonen.